Berätta lite om hur nätverket för tjejer kom till. Ja, jag tyckte att vi saknade något typ av gemensamt forum där olika kvinnor från, alltså olika delar av innebandyvärlden kunde samlas och diskutera viktiga frågor. Och det är egentligen så nätverket kom fram, att vi var flera som hade den tanken och nu gör vi det här tillsammans. Då är vi ju nyfikna på vad ni har gjort på träffarna. Ja, det har varit mycket att lära känna varandra och få lite namn och lite föreningslärighet och om man är spelare och ledare. Alltså förståelse för varandra och mycket diskussion, mycket samtal. Mycket fundera och mycket tänka tillsammans. Varför är det viktigt med ett sånt här nätverk? Både för att det är viktigt för oss kvinnor att hålla ihop och lära känna varandra. För ofta som domare eller som spelare så är man ganska separat från varandra. Så dels för att få lite mer ansikt och lite mer känsla för andra. Och sen för att bygga förtroende och bygga styrka i grupp. Veta att vi finns och vi finns tillsammans och kan jobba tillsammans mot att förbättra. Vilka lärdomar tar du med dig från de här träffarna? Hur otroligt innovativa, starka och framåtgående kvinnor i grupp och separat kan vara tillsammans. Ja, men de här träffarna som vi har haft nu under en och en halv månads tid har varit väldigt värdefulla, både för mig men också för alla som har varit med på dem. Och jag tänker att det har funnits ett uppdämt behov av att ses och vara i den här nätverksformen. Men också det blir tydligt för mig att det handlar om huret. Hur ska vi skapa förutsättningar för att de här människorna här i de här målgrupperna som vi har jobbat med, som är domare, spelare, ledare och organisationsledare. Hur ska vi skapa förutsättningar för att vi ska kunna göra det så bra som möjligt för dem där ute? Det är mitt medskick till mig själv och till Stockholms innebandyförbund. Det är någonstans där det handlar om. Det finns otroligt mycket kunskap, mycket idéer som vi behöver liksom släppa loss. Och då kan vi också skapa förutsättningar för innebandyn både nu men också för framåt. Och det är värdefullt. Och det har ju faktiskt varit så på de här träffarna att vi har ju inte nästan velat gå hem, för det har varit sån energi och sån kraft i det här rummet. Så att, väldigt värdefullt. Och kul också från Stockholms innebandyförbund att man gör en sån här satsning och att det verkligen har gått hem. Och jag är jättetacksam att jag har fått vara med och processleta här, för det har verkligen varit berikande för oss alla. Jag är nyfiken på, varför vill du gå med i det här nätverket? Jag fick väl mejl om det från Stockholms innebandyförbund bara i min mejlkorg, och så såg jag visste inte riktigt vad det var, men jag tyckte det lät intressant. Så att då anmälde jag mig bara till det. Lite ovetande om vad som skulle komma. Och hur har det då varit? Det har varit jätte överallt förväntan, för jag hade ju typ inga förväntningar heller. Men det har varit så kul och inspirerande att kunna träffa andra liksom kvinnor i olika roller och kunna byta erfarenheter med varandra också. Också att syftet är ju väldigt viktigt, liksom att kunna också kunna främja liksom kommunikationen mellan kvinnor i olika roller inom innebandyn, tycker jag har varit jättehäftigt och jättekul att få vara med om. Är det någon speciell fråga som du tycker har varit extra intressant eller inspirerande? Eller? Alltså jag själv är ju domare, så frågor kring dömande och hur vi ska kunna locka fler kvinnor till att döma och hur man ska liksom kunna få tränare liksom också kunna behandla domare bättre i hallarna berör ju mig mest. Liksom. Så att det är väl de som jag kanske tycker har varit viktigast. Så, men också hur man ska få fler liksom, tjejer och kvinnor i olika åldrar till sporten. Varför tycker du att det är viktigt att ett sånt här nätverk finns? Jag tycker väl att det är viktigt för att det märks ju tydligt när vi varit här att det behövs. Jag tror att alla som har varit här nu har ju märkt att man stärks ju av att sitta liksom med varandra och dela erfarenheter och kunna prata och också känna igen sig vad varandra liksom tycker. Vilket inte är någonting som man stöter på i vardagen. Det är inte så att jag träffar kvinnor från olika grupper hela tiden. Så att ha liksom en samlad plats där man kan bara prata om det här och fokusera på det tycker jag har varit väldigt bra. Och det är väldigt viktigt att det finns. Tusen tack!